Tjo allihopa, varmt välkommen till en ny video på min här YouTube-kanal. Jag hoppas allt är bra med er ute i världen, för att det är det mås helt enkelt. Hur mår ni förresten och vad har ni gjort? Har ni skrivit i kommentarsfältet? I dagens lilla video ska jag skicka iväg en liten hälsning på YouTube-kanalen. Namnsasera sig på YouTube-kanalen som vanligt. Det är faktiskt söndagen den 18 december 2022. Den som är närmsta, jag ska dubbelkolla så säger jag rätt. Abraham på namnsdag. Grattis Abraham på din namnsdag. Jag hoppas att du får en fantastiskt trevlig dag. Och jag hoppas att du gillar min hälsning också som jag gjorde. Och känner du som heter Abraham, så får ni skicka iväg en liten hälsning till den personen då helt enkelt. Men jag tackar än en gång för att ni kollar på den här YouTube-kanalen. Glöm att likea, kommentera, prenumerera, subscribe på YouTube-kanalen. Så syns vi och hörs vi i nästa video. Ha det bäst. Hej då!